Hej, välkommen tillbaka till Hitman 2. Det är dags att rulla iväg igen på lite nya äventyr. Good morning, 47. Our Providence contact has shared the identity of the Shadow Client, a former mercenary and bodyguard by the name of Lucas Gray. His past is a black void, but our analysts are digging deep. Meanwhile, we've had a breakthrough of our own. Comparing the malicious attack patterns with global shipping and transportation routes, we've figured out how Mr. Gray and his paramilitaries move around the world undetected. They're using the distribution network of the Delgado Cartel, Colombia's biggest drug manufacturer. Clearly, Gray must have struck a deal with the Delgados. Consequently, if we can cripple the cartel, we can severely limit the militia strike range. But to do so, we need to slay a three-headed serpent. Sociopathic cartel head Rico Delgado and his two closest lieutenants, PR guru Andrea Martinez and savant chemist Jorge Franco. With equal parts guts and guile, Rico Delgado runs a thriving billion-dollar criminal empire. The word is, the brutal and volatile cartel head is hell-bent on becoming the number one drug lord in the world. To achieve this, Martinez, a childhood friend of Delgado's, has been buttering up state leaders and decision-makers, paving the way for an expansion of the Delgado logistics network, while the brilliant but aloof and antisocial Franco has been hard at work developing a new type of super cocaine. So, three of Colombia's most infamous crime lords inhabiting a decidedly hostile environment. I will leave you to prepare. All right, objectives. Rico, Jorge, okej, okay, vi ska bara kolla. Får vi ta ut om vi vill? Ja. Och vi får, det här, eftersom att det här är första gången vi kör den här banan, så... Vänta, hur har du din, den här? Ja, men så här, så att jag hör vad jag säger samtidigt. Hur planerar vi det här? Kan vi smuggla in någonting? Alltså, grejen är ju så här. Det som är coolt med det här är ju som typ att den förra banan, racingbanan, nästa gång jag kör den, då kan man så här smuggla in grejer och den öppnar upp massa... Alltså, omspelningsvärdet är ju enormt. Men... vi kör bara. Huh, tre att ta ut. Här kan bli tufft. Welcome to Colombia 47. The remote village of Santa Fortuna awaits you deep inside the Colombian rainforest. An iron-fisted Delgado cartel rules over the village and its surroundings. Security around Santa Fortuna and the closed-off cartel compound is extremely tight. Armed sicarios patrol the streets of the village, ready to enforce harsh punishments to those who do not comply. Rumors persist of hidden transportation cave systems connecting the village, the cartel compound, and the hidden coca fields beyond. It is a rare occurrence to have all three cartel leaders present in the village at the same time. Expect that all targets are protected by scrupulous killers, armed with automatic weapons. Rico Delgado inhabits his fortified mansion on the outskirts of the village, while Andrea Martinez can be found in her village office or around Santa Fortuna itself. And Jorge Franco is engaged in development of a new drug in his field laboratory. Happy hunting, 47. Jesus, det är ingen liten bana som väntar på oss heller. Okej, okay. Andrea Martinez hitåt. Där borta. Där har vi en och ja, någonstans har vi någon annan. Jäsiken. Också ett klassiskt ställe att dyka upp som turist på eftersom att oh, de har så mycket, de har sån flourishing tourism business. Okej, okay, vänta nu här. Hur börjar vi det här egentligen? Vi börjar med den här personen här borta. Okej. Någonting måste ju uppenbara sig liksom. Snor en vespa. Dum idé. Men kolla. Looking good, man. Looking good. Creating oil leak. Och det känns som att det kommer vara en del omspel på den här banan alltså. Vad har vi mer? Vad är det där borta då? En flaska öl. Ja, men den kan vara bra att ha. You're going to be gone, aren't you? Aha! Okay, let me have it. Get all the gossip off your chest.
mission story. So, the ever-classy Rico Delgado has commissioned a statue of himself to adorn the village square. Today's unveiling ceremony will feature a local band, and Rico Delgado will attend in person. I suggest you take a closer look, 47. This should be a unique opportunity to engage Delgado outside the walls of his compound. Men, sicken timing! What? För grejen är ju den att om han ska hit... titta! Alltså, ni fattar ju vad man kan göra med den här, va? Åh, hej, här ska jag dra... Han ska dra in något snöre här. Man skulle kunna gömma en lastbil under förstås. Ja, nåväl. Jaha, okej, sorry, Borg. Nej, du skämtar. Nej, I'm not... Okej, sorry. Sorry. Ja, okej. Vi måste kanske locka bort dem här. Bien, okej. Okej, min espanol esta... Jag hablar inte den så bra. Men dit upp behöver vi ju ta oss förstås. Vad har vi mer för saker av intresse här runt omkring då? Stolar. Ja, det är ju förstås klassiskt. Det finns massa stolar. Och en trumma. Aha! I can play the drums. Hallå. Ja, men... Känsligt. Måste vi ha en uniform? De skulle ju lätt känna igen mig. Alltså, jag ser inte så där super gringo ut. Här har vi lite andra spännande saker. Okej, vi går upp här och bara ser vad som händer. Hey, what's up, man? Sit down, relax. The universe will correct itself again, right? I don't know, man. I've been like smuggling this cocaine souvenir around the world, right? I need to get it to this dude, Franco. Man, it broke. It's supposed to be in one piece when I deliver it over by some cave entrance behind the pharmacy, but it broke. Bummer, man. Maybe just glue it together? I don't know. I think it's gonna ruin the taste test. So, a drug dealer from Sapienza has been testing a new method for smuggling Delgado brand cocaine into Europe, baking the substance into souvenirs. Coated in a special anti-drug detection paint solution, the dealer has been traveling the globe, testing the method. However, he accidentally broke the souvenir on arrival and needs to mend it before going to see Franco. This Franco guy is like a bloodhound, but, you know, with taste. Jag tänker att har han den liggandes här inne, kan det vara så? Kanske det. De där är ju så jävla stenade, men jag vill inte se. Jaha, sorry. Vänta. Broken cocaine souvenir. Alltså okej, så jag behöver alltså... Den där kan jag inte vara bra. View Intel. Ah, ja, det är lätt. A small note with some strange writing upon it. It seems to be this is some sort of plan to smuggle a small souvenir. Det visste vi ju. Yes, yes, yes. The note also contains a recipe for what looks to be very delicious hash brownies. Okay. Nej, inte. Okej, vad har vi där? Clock radio, turn on. Då kommer han att komma in. Det verkar rimligt att tro. Det verkar rimligt att anta att han kommer in hit om jag slår på klockradion. Right? Den här borde jag ju kunna ta. Poison the broken souvenir. Men jag har inget gift. Okej, vänta då. Då går vi härifrån. Ska vi försöka hitta något gift då? Det är ju en smart metod. Det är ganska tacksamt på att berätta hur man ska hantera det. Man får ju tag i något gift. Nej, men vi har väl ingen panik här, va? Vi ser oss omkring lite. Hola. Kom on.
Kan vi bara kika runt lite här, kan vi tycka lite trevligt. Nej, så typ, men den där glitchen där tycker jag är lite sådär. Aha. Oh, här, nu känns det som att jag är helt fel. Vad är det här då? Lin. Aha. Ser bara lite casual ut. Gömma sig. Screwdrivern! Tur! Kan vi stoppa ner den. Den kommer ju vara väldigt bra att ha till, så vi ska fippla lite med en motorcykel där borta. Gud vet varför vi ska göra det, men jag vet att det går. Okej, vi går tillbaka här. Här var ju trappen vi gick upp. Här är ju uppenbarligen bevakning. Här är ju en motorcykel. Vi behöver ju inte börja på att ta bort folk det första vi gör. Vi måste ju... Det är det här som är så fint med det här spelet också. Man får låta det ta lite tid. Man måste ju komma in i det. Man kan ju inte bara gå in gun blazing. Liksom. Men här finns det inget mer av värde riktigt. Vad har vi här borta? Aha, vänta nu. Här är några pumpar. Create oil leak. Varför vill vi göra det? För att vi vill förstås att det ska hända något när någon kommer åkandes förbi här i någon kortege. Ja, vi avvaktar nog lite med det. Subdue, det behöver vi inte göra heller. Vad är det här? Turn on radio. Då kommer han att gå in hit. Då kan vi sänka honom. Varför vill vi göra det? Högst upp då. Car battery. Alltid bra. Men jag kan inte gömma in någon ficka. Was the one who told you to sell this place the day you inherited. Ja. If you had listened to me, you wouldn't have come up with all these half-baked schemes. Vad är det här då? Jag vet inte, jag har alltid soda kan. Okej, men då är det så här, men skulle man kunna... Jag vet bara inte vad jag ska ha de där grejerna till. Alltså, det finns liksom inget skäl att plocka upp dem. Man kan ju inte bara hårda saker där, även fast det är väldigt roligt. Vi kollar hur det ser ut här bakom. Aha! Här var den här tunnelingången. Det var här de skulle mötas sen, va? Och där sitter en kamera. Okej. Och det här är ju förstås The Pharmacy. Eller hur, va? Hej. Conceal item. Okej, det kan man gömma i. Just här inne borde de ha något gift. Right. Men det var ju någon där inne. Och det fanns väl ingen nyckel som bara ligger här och skräpar? Nej, det blir inte. Okej, då fortsätter vi. Ska vi se om vi kan ta oss lite närmare. De här husen har vi inte riktigt kikat igenom än. Hoppa, har vi här. Vad är detta? Lead pipe. Ja, men vi behöver inte... Ja, hej, jag går ut härifrån. Vi behöver inte... Don't you mind me. Aha. En brick. Ja, men den kan vi ta. Så, stopp och gå. Tycker det är ett smidigt sätt som de visar upp vad man har i handen också. Say what? Por favor, caballero, this place is off limits. Ja, det är uppfattat. Tack, då går jag härifrån. Tissitassitossa. Lukta gammal mossa. Det är så kul, jag håller på och tränar. Nej, han klappar händerna, kolla. Den bästa humorn i spel, det är ju sån här lite så här subtil humor. Det är otroligt roligt. Vad har vi här då? Här är någon mur. Den här kan man också tamper med. Maybe he's here to see that Delgado guy we've been hearing about. Sounds like he's got money to spare. Could be. So, P-Power, celebrity tattooist of tattoo torment fame, has come to Santa Fortuna. Presumably to work his magic on Rico Delgado, a known ink enthusiast. Sounds like an invitation to the mansion, 47. Are you feeling expressive? Gud, ja. Jag skulle kunna gadda vem som helst. I wish I could afford one of these pieces. Sen hade vi lite Intel också. Aha, P-Power. Okay. Vi ska försöka hitta P-Power. I got the P-Power. Vi ska också se oss omkring lite här. Nu finns det ju... His line work is to die for. I still say he's a poser.
Look at his sleeve. Crying out loud. Those are obviously fake. Tell you what. Go back to the bar and find him. Okej, kan vi gå upp här? Eller kommer det vara så här? No, no, no. Alltså, dra på tryssan. Det är ganska stort här. Där borta är han ju. In the bar. Uff. Här uppe händer ju grejer. Onekligen. Och där har vi vårt mål. Vänta. Är det någon som ligger och vilar sig bara? Nu, ursäkta mig, ska jag ta och snyta mig. Nej, jag snöter runt så mycket så jag tänker att vi tar och sparar. Så. Okej. Okay. Ska vi vara tatueringsartisten? Ja, det känns så rätt. Men här är ju... Om vi är där uppe, där ligger någon skit också. Ja, vi kanske drar till baren då. Vänta nu. En sak i taget. Här är en massa folk. Här är ju tillbaka här. Vad är det här inne då? Vad är det här? Those band members are living it up just a bit too much for my taste. I'm starting to feel it. Det är alltid gott. Vad är det där? Det är också någon can. Soda can. Ah, vad 17. Vi tar väl och sticker bort då till den här tatueraren. Där har vi honom. That is P Power. Real name Paul Powers. Celebrity tattoo artist and reality TV star. Mynt, nej, så ful är det inte. Bland runt. Okej, vad gör vi nu då? Vi borde ju förfölja honom, va? Han kommer ju att tröttna ur här snart. Vi kan inte bara plocka honom här i baren. Och? Shake. Shake. Mate, I'm telling you, I've been in some crazy shit before, but this takes the cake. Mm-hmm. Know where I'm supposed to be right now? The Delgado Mansion. Just knock on the front gate, they said. And then what? Walk in and tattoo the world's most notorious cartel boss. I can see how that's not easy. I heard he kills me. Just for fun. Imagine what he'd do to me if I messed up. Sure, he's dangerous. But it's his wife you need to look out for, caballero. I'm a dead man. Nu. Tack och hej. Jag hoppas det. Hopp, inte så nära. Yeah, Dexy? It's me. Look, I'm in real trouble here. Call me back, all right? Ska han gå in igen? Okej, vänta. Jo. Why are you all up in my face, mister? Please, behave. Hello, sir. Have a lovely day. Men... Han står ju där, de där står ju där. Han vandrar fram och tillbaka.
Jag måste create a diversion. Okej. Okay. Aha. So exactly how dangerous is this Delgado character? I'll steady on your hands. I don't follow. We know. Sorry, man, but you're just making me feel a little uncomfortable now. Okay? Kan man spela här? Se att man kan spela här. Nej. Bueno, okay. Let me put it this way. If he or his wife isn't happy with your work, his hippo gets it from here. That's terrible. Men den här musiken gjorde ju inte bättre heller. Men hur... Tänk. Okej, nu. Aha! Alltså, det är så många som ser här. Nu ska han gå och ringa igen. Hej, Dexie, it's me. Nu. Så, tackar. Så. Och sen. Slå mig igenom här. No more tattoos for you today. Sada! Da-da-da-da! Okej. Kan du stå upp normalt? Tack för det. Locate Rico Delgado. Wow, really new. Hey, stay safe. Okej, det här är ju som någon form av terapi, kan man säga. I lugna drag far vi sakta framåt. Nej, men gud. Ja. Ja. De har så mycket ändå i den här byn. Kan någon gå och offra ifrån in? Kan vi ta och stoppa ner det? Så. Okej, okay, då... må du bära eller brista då? Gå upp och ringa på dörren. Har vi någonting på oss nu? Nej, vi har inga vapen. Nej, det är lugnt. Man, if you want a pass, I need to look through your pockets. There's no two ways about it. You're entering the lion's den, 47. Tread carefully. Practically everyone here is dangerous, not least Rico Delgado himself. Det måste vi göra så här. Den får man ha. Den får man ha. Den får man ha. Den får man inte ha. Så den... Nej. Den är okej, okay, den är okej. Okay, den är inte okej. Okay. Hallå? Ja, men, släpp den då! Så. Så. Där! Nu ska jag inte ha några problem. Power guy. Power. I hope please be my guest. If you want to come through, I yeah, yeah, yeah. You down. Please be my guest. Och hörni, medan de gör det här så tar vi och bryter. Så jag är snart tillbaka med nästa del. Tycker ni det var kul, vi ser mer Hitman 2 i detta lugna, härliga tempo. Tryck jättegärna på like. Har några tips på hur jag borde få fram lite bättre? Skriv jättegärna en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. Ha det gott.
Hej.